Hej och välkommen hit! Idag är en lite speciell video. Vi spelar en hel del spel. Och ibland händer saker som är roligt, men de hamnar inte i någon video. Så istället för att snöra bort alltihop, så tänker jag att jag klipper ihop en liten video för er med dem. Och några av de här klippen är jättegamla. Så om ni har följt oss länge så kanske ni känner samma nostalgikänsla som vi gjorde när vi såg de här. Ja, i alla fall. Varsågod. Jag minns ju självmordsbenogen jag var. Benogen? Självmordsbenägen jag var. Jag har not. Står det på den? Earn random and you're reward. Fat. Jag vet inte vad gay. Men, nej, det står inte. Kolla. Ja. Du är gay. Ja. Naja. Kör dit nu då. Men håll köften. Okej. Okay. Sjung en sång. Det var en gång den kissekatt som gav sig av en mulen natt. Ja, han var rädd för mörka skyn, men när jag såg han blev han blyg. Och då kom han och tog på mig, och då sa jag nej och nej. Jag slängde han över bord och då var jag jättedum. För katten kunde inte simma. Jag måste ta en Alvedon. What? Vad var det där, Luga? Vad hände? Vad var det där, Luga? Vad fan var det där? Varför dog jag? Jag vet inte. Vi var ju typ prickade den jävla meteoren och... Vad hände? Vad fan hände? Våra skepp sjunker för fan. Vad hände? Kaboom lät det. Vad hände? Vad hände? Ja, men vad hände? Vad fan hände? Vart vi träffade blixten eller? Det är inte ens någon oska. Och det brukar inte bli så här av blixten. Våra skepp sjunker för helvete. Jävla kaboom lät det. Jag vet inte. Det brinner. Vad fan? Ja, hela masten försvann ju för fan. Alltså knull sexig gay form alltså. Vad? Det är ändå sjukt. Alltså vad? Det där var onödigt. Vad var grejen med det där? Bara förstöra lite för oss. Kul. Alltså. Man försöker gilla det här spelet alltså. Ja, det är inte så jävla lätt. Det är inte så jävla lätt. Ni bara seglat. Och så är det bara helt fucking random. Bam! Och typ hela båten sprängs. Och så, vad fan? Var det någon som fucking plant en airstrike på oss eller? Paus. Okej. Jag ska berätta exakt vad som hände. Okej, jag står alltså och kollar med kikaren här. Ut på havet. Inget speciellt. Sen så ska jag gå upp för trappen mot Jesper där borta. Paus! Zooma in där. Vad är det där? Ni som inte spelar Sea of Thieves och vet vad det där är. Det är alltså en tunna fylld med fucking sprängmedel. Så om någon slår på den eller skjuter på den. Så exploderar den. Och den här jävla kiosken här med klänning går fram och bara slår på den. Idiot. Rattjäveln är ju trasig. Men jag lagar ju för fan. Ja, vi lagar tillsammans. Ja. Tillsammans är det bra. Jävlar. Nej, Jeppe, nej. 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 Det är bra, det ska vara lite skrapigt. Ska visa att den är använd liksom. Vi har slut plankor snart typ. Ja men det är väl inte vad det som låter. Vem fan skjut på oss nu då? Det är från ön i alla fall, det är bottar. Ja det är de bottar. Nu ska jag visa vem som bestämmer! Det var nära, jag tror att du träffade det. Jag har stund när jag kunde inte vända mig om. Och jag råkade dela någon med min. Ja, det är bra. Vänta Anton, ring. Ano. Men varför ringer du? Det är mitt krig. Det är krig! Hallå? Oh! Jag är stunnad! Täck mig! Det där var en teammate, fuck! Jag har dem, jag kan inte göra något, jag frägar. Jag är stunnad, jag dog, det är lugnt. Gullugen! Gullug! Jag har en! Nej! Det är att pappa har pengar. Jag behöver hjälp, köp mig. Jag köpte det! Nej, nice. Jag tror fett om han är tjock. Han ser mig bakom det! Vad fan
Men jävlar! Ta care package! Jävlar. Vi måste ta care package! Bakfär! Då börjar jag göra med Lukas istället. Nej. Var inte ni tillsammans nu? Var inte ni kära? Nej. Nej, nu vill jag. Nej. Har ni gjort slut? Jag vill inte vara kär i han längre. Jag gjorde det tråkigt. Det är tråkigt. Nej, det var jag som gjorde slut. Aldrig jag gjorde slut. Nej, det var fan jag. Din jävla. Nej, för dum eller? Jag sa sug min balla för vill du inte. Pardon, jag tror inte de är slut. Yes! Motherfuckers! Jaha. Är det fler? Jaha. Jaha. Det var bara dumbömmen. Är du dum? Jag tror jag nu för fan. Och nu andas, nu är vi... Jeppe, du andas fan såhär. Vad ett jävla tjat! Men fan, vem ringer? Hallå? Nu äter vi glass. Okej. Bra, hej. Hej. Let's go! Vilken jävla timing. Alltså Jeppe, kan du spela eller inte? Du, då var det här jävligt länge. Ja. Jo, men jag skulle förklara det i början, men jag fick inte. Okej, säg då. Nu får du. Okej. Nej, det är så här. Vi har folk under oss. För tanten... Okej, kanske inte säga tanten. Det är kvinnan som har dött under oss. Ja. Har dött. Mm. Vad skrattar du om? Jag sa kvinnan som har dött under oss har dött. Ja, men hon har dött. Jag är hungrig. Men... Alltså... Jeppe, jag har en låt som kan kanske få dig på bättre än här. Det finns inte en jävla låt som kan få dig. Jo. Okej. Dans och håll i kjol. Direkt du ser det här man ska göra, Lukas. Vad fan ska vi köra? Vi kör här. Och så kör vi på fucking extreme. Då är hazard bonus 1000. Where the fuck are you, man? Jag står fan här. Adon. Rockin' stone and rockin' stone! Rockin' stone! Let's go! Yeah! Nej, vänta. Vi måste ta med en barrel. Sparka! Yes! Fuck off! Jävlar! Woo! Let's go! Rockin' stone! Den kring i mitt öra. Vänta. Alltså... Så. Men alltså din kuk! Kroppa! Du ska ta på kroppen. Min kroppa! Stopp min kropp! Min kropp, jag har stor snopp. Min blomman! Det där är inte min blomma. Va? Ja, fan nu. Okej, jag kommer. Spring då! Det går att rimma. Det är klart det. Oj, jag fick igång. Jag har ett pack. Jesper! Skärm. Jag ska skärmdela. Okej, hör du med? Mitt... Oj, var det laggar? What the fuck? Jag vet inte! Jag fick skit! Vad det som hände? Det var där skinnet till Lifeline också. Åh jävlar, vilket enemy squad, alltså. Satan! Nu vart jag rädd, alltså. Det är ingen. Är det här free win, eller vad är det här? Good game, guys! Now I'm gonna golf! And celebrate! Let's go! Skoop! Wahoo! Easy win! Easiest game of my life! Asså så jävla enkelt! Så fucking lätt! Asså... Enkelt.
What the fuck? Jag backar! Jag backar! Backing off, guys! I'm backing! Det var helt knäpptyst! Vars är de? Fuck off! Hej Anton! He's cracked up here! Revive me, I have ray gun! You fat bitch, revive me! Där låg det någon. All the work! Nice, thank you for revive! Jag hör han, men jag ser han in. 60! Med vad? Jättelåg, jättelåg! Jättelåg! Men jag ser han in! Jag fick han, Anton! Den kvar. Kan krypa runt. Nej, Lukas. Du kan läsa, du kan läsa. Du kommer inte kunna läsa. Han kommer runt, han kommer runt. Han kommer runt, vars är de? Fuck! Men vad gör du? Aj! Kolla där, du skjuter på han och så hoppar jag upp okay, sådär. Och så bara... Får jag på han. Och så bara... Han är jättelång! Han är jättelång! Han kollar på mig. Aj! Nej, nej, nej! Den är så crack då. Jag crackar en till. Den är fan död. Boka för... Boka för... Kom igen! Atta! Wow! Eat my fucking juicy sloppy pussy! Släpp jag av, fick jag pack! Aaaaaah! Finett! Är du med, är du med, är du med? Nej! Är du med, är du med, är du med? Oh my god, oh my god! Oh, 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 oh. Thank you.